Normanhuset låg där. Per Herman Norman föddes någon gång på 1850-60-talet. Och senare år så ägde min morfar den där fastigheten. Och min mor är född i det här huset 1890. Jaha. Det är väl i stort sett vad jag har att säga. Ja, nästan samtliga av Smens barn var födda där. De var ju 2 pojkar och 5 flickor, allt som allt. Vem, du tar om Smen, det är Smen Eriksson? Det är Smen Eriksson, ja. Han är alltså en släkting till dig? Det var min morfar. Det var din morfar, ja. Det var 2 bröder Eriksson? Ja. Och så var det 5 döttrar som han hade Eriksson. Jaha, inga söner? Jo, 2 söner. Dessa 2, jag har fått mig. Ja. Ja. Ja då. Så jag kommer ju rätt så väl ihåg alltihop. Ja. Och det, han byggde ju förresten det så kallade gamla Bokvistahuset. Byggde han, men jag kommer inte ihåg riktigt vilka år det var. Nej. Däremot så minns jag att det fanns något som vi kallade Dahlbergs konditori. Jaha, och det låg? Och det låg i det där röda tegelhuset som var Bokvistahuset. Jaha. Och det... Det var också... Vi hade väl tillverkning utav bröd där med? Ja, det bakades ju där. Krön.
Ja, det var långt senare. Jaha. Så mor och en syster till henne som hette Judith, de startade det där bageriet som senare övertogs av Dahlberg. Jaha. Och drevs, ja, till krön kom. Någon gång på 30-talet kom ju krön till stan. Kommer du ihåg vad han kallade sitt bageri? Det hette ju Tran och Sång bageri. Och det finns kvar en, tror jag, fast den har flyttat från stan. Ja, det finns väl uppe i Hästra. Ja, du, vi står utanför 63an på gränsen 61an. Och här har du varit många gånger, Karl-Erik Jansson. Ja, här norra delen av Storgatan är ju det som jag mest känner till. Och där blev jag så småningom bofast också. Jag bodde här i 59an i 27 år och lärde alltså känna och höra talas om mycket om det här kvarteren här runt om. Och kände igen folk som bodde här. Bland annat här i 61an var ju en gammal gård som vi kallade för Kraftagården då. Och det är bland annat så bodde ju Dagmar Hallenberg där. Ni kanske kommer ihåg Dagmar Hallenberg som sångerska. Hon flyttade över så småningom sen till Gränna och gifte sig där. Nästa hus söderut är ju 59an. Det är två delar som byggdes jämte Storgatan. Den första delen, 59B, den byggdes av tegel som man tog ifrån det gamla stationshuset när man rev det vid ombyggnaden av stationen här nere. Det var bland annat var ju en jobbare där som fick en tegelpanna i huvudet och de fick sätta dit en silverplåt som man gick och skröt om att det var ett hål i huvudet där som de hade satt en silverplåt på. Och det hände då när de rev det gamla stationshuset. Och det användes som sagt till 59B. 59A sen, som längre söderut, byggdes betydligt senare. Nog en 10-12 år senare. Och sen var det då förbyggt för hela Jörjamålarhuset som förut var helt synligt ifrån Storgatan. Det fanns ingen byggnation framför Jörjamålarhuset som då ligger vid Nygatan. Det var ett byggt i gammal fin stil som en stora gross med stora verandor på. Och det var en springbrunn mitt på gården också. Med en körväg runt om där droskorna kunde åka runt och hämta sina gäster då på jämte huvudbyggnaden. Det försvann ju helt då. 59an blev ju ett affärshus så småningom hela vägen där. Det fanns ju inga affärer just på denna änden på stan. På denna sidan i alla fall. Det var ju då en leksaksaffär som vi kommer ihåg första, och Gunnars möbler fanns också i den första delen av 59an. Norrifrån räknat alltså. Och sen kom då Sternes foto och Tappes café. Och därefter var ju ett stort gärde som de faktiskt hade hästar på bete allra första tiden jag var minst det här. Och det hade också varit marknad, kreatursmarknad där på Stor Sjögren, som en gammal tranåsbo tapetserade Sjögren. Men så småningom då så skulle det byggas där och det grävdes grunden och det låg där uppe som ett stort hål på grund av att det blev stopp med bygget just när kriget började. Här är det Tranås nu på nationaldagen. Ja. Och det är i dubbel bemärkelse ska du väl fira det, för du har ju en egen sak att till och med framföra själv. Ja, jag ska säga några ord, ja. Ja. Och tacka för den utmärkelse jag då alltså ska tilldelas. Och, det vill säga kulturpriset, Tranås stadskulturpris 1988. Ja, och det kom överraskande, men det var kärkommet. Aha. Jag är glad över det. Ja, och jag tror det är en allmän uppfattning att det har hamnat på rätt man.
Det ja. Brukar jag göra alla år. Jag tror inte det var protester någon gång. Och det lyckas nej. Verkligen bra när det gäller att välja. Ja, det är inte som, så lätt. Det är du som säger det. Ja, ja. Jo, jag säger det faktiskt. Ja, ja. Och det får man väl säga, det framkom ju nu på Rotary-sammanträdet där uppe. En liten snabb omröstning, handuppräckning. Så framkom du att du tydligen var den som gjorde namnet Tranås känd. Ja, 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 kanske det, inte ensam, men en viktig poäng. Ja, det har jag hört lite då och då, här och där. Inte bara i Sverige utan också i Norge och Danmark, lustigt nog. Ja, jo, men det är ju din funktion inom radion var ju viktig, alltså det var ju på områden som ja. Allmänheten var mycket intresserad av. Det hände mycket, ja. Det hände mycket. Ja. Idag är det mycket etika i kritiken utav radion. Ja, det är det. Ja, det har det i och för sig väl alltid varit, men det ökar i omfattning. Och det, jag tycker nog att det på många sätt är berättigat, för jag kan inte påstå att jag tycker att framstegen är särskilt påtagliga jämfört med tidigare produktion. Det är en internationell företeelse att framförallt televisionen står och stampar. Och det är ju desto mer tråkigt som jag påstår att televisionen är den mest betydelsefulla uppfinningen under det 20:e århundradet överhuvudtaget. Och att man då inte ska ha denna fantastiska teknik att fylla med något innehåll, det är bekymmersamt. Det är roligt att höra från fackhåll. Det som gräsroten tycker tystar sig själv. Den 12/12/1994, och då har vi slitit här en hel vecka, både natt och dag, ska jag säga det. Nu är det bra. Få det här klart, bara för din skull. Det är fint. Det är jag tack så mycket. Det är roligt. Hur känns det att sitta i lådan? Ja, det känns alldeles utmärkt. Jag önskar att jag hade samma esprit som Carl Gustav hade på sin tid. Du kommer ihåg den där när Tage Erlander kom till Hylands hörna, va? Och så skulle han just till att sätta sig, då dök Carl Gustav upp och sa: Lennart, låt honom inte sätta sig, han går aldrig! Och det är en av de där klassiska scenerna som sen ledde fram till den här fantastiska historien som Erlander berättade för Hyland i hörna, nämligen Hyker gubber kärringen ur laddran om, det som ju blev rikshistorien så småningom. Och det var första gången som en svensk statsminister överhuvudtaget visade sitt allra innersta, sitt bästa i en televisionssändning. Och det var ju därför att det var en sån fin personkemi just mellan Lennart Hyland och Tage Erlander. De hittade varandra. Och jag undrar om inte Lennart Hyland med det Erlanderbesöket vann valet och Tage Erlander. Jag skulle tro det också. Kan du sjunga? La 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 la. Nej, mer kan jag inte. Men du kan ta den här från Harlem i New York till Tranås. Ja, från Harlem i New York till Tranås i Småland är faktiskt en ganska lång väg. Men likväl så kom här om dagen från staterna Johansson steg. Pappa. Nej, det går inte mer. Adjö. Nu lägger vi locket på. Ett nyinsatt program i den enda kanal vi har. Vi har kallat det för Hörnan, och jag tar av mig hatten i djup vördnad för alla er som tittar på det. Och tar på dig kepsen. Och tar på min kepsen. Du skulle ha en vit keps idag. Men jag har ju inte någon. Ja, men då ordnar vi väl åt dig. Det ordnar ni så småningom. Ja. Ja, det är bra. Annars kan du inte ha programmet. Nej, utan vit keps är det svårt att köra sig igenom de här minuterna. Har du kommit med bussen nu? Nej, jag kommer med, det går ju tåg från Malmö, Göteborg, Helsingborg och Ystad.
Så att det är ju massor med människor på väg till Lindängen. Ja, det är självklart. Vi har ju Tranås som centrum. Det är alldeles riktigt. Sommen. Sommen är centrum av allt på denna jord. Ja. Piratens hus här. Och vi har Haglunds hus också bakom dig där. Olle Remmare, du har en del att berätta om gårdshuset där nere. Det är nu Piratenhuset där. Ja, mina minnen ifrån den Haglundska fastigheten här rör sig till åren 1928, 29 och 30. Min far var möbelsnickare och han hade sin verkstad nere i tingshuset, märkligt nog. Bakom de tre fönstren till höger om huvudtrappan upp mot entrén. Där bakom dolde sig en snickarverkstad med plats för tre man. Men inte någon plats för några träarbetningsmaskiner. Så när det var dags för maskinarbete så lastades plankor, halvfabrikat och möbeldetaljer på en tvåhjulig dragkärra som sedan drogs för hand upp just till den här Haglundska fastigheten. En gårdsbyggnad i två våningar som i bottenvåningen innehöll en snickeriverkstad med en maskinverkstad och på övre våningen en tapetserarverkstad. Och här maskinarbetade min far det material han behövde. Jag var vid den här tiden i 10-årsåldern och ansågs lämplig att få vara med och hjälpa till vid maskinerna att ta undan, som man sa på den tiden. Dåtidens maskiner var ju stora gjutjärnsklumpar utan någon automatik och med begränsade skyddsanordningar och framförallt inte något spånsug. Så det kunde vara nog så besvärligt att stå vid rikthyven i den kaskad av spån som kom ifrån kutten och sprutade över maskinbord och arbetsdetaljer. Tandläkare, vad har det varit här förut innan du kom hit? Denna delen av huset var en frisersalong. Men jag själv aldrig besökt den. Ja, har du inte? Nej. Men det gjorde jag faktiskt. Han heter Malmberg. Ja. Och, vad är det här? Storgatan 42 Malmberg, va? Ja. Och det är en gammal salong det här. En rak och frisersalong. Den har du haft i många år, eller hur? Nej, inte jag. Det var ju min far. Jaha, men du har själv varit här i många år. Jaha, ja. Hur länge då? Sen 29. Oj, skulle inte det räcka? Och din far, han hette Fritz, vill jag minnas. Ja.
Fritz Ahman. Ja, det är väldigt noga. Ja, men vet med det. Ja. Jo, han var rak i ryggen som en fyra och hade den här salongen, men han var visst inte först i alla fall. Oj, nej, det är tre eller fyra för. Oj! Fast han var ju skräddare en del från allra första början som hade det här. Jaha. Ändå. Vad har du för namn där? Du nämnde ett namn till mig en gång, men jag har glömt av det. Farsen övertog efter Holmberg. Holmberg, ja. Det refererar sig långt in på 1800-talet då. Nej. Det, fast inte det? Han var stockholmare och han var inte så många år. Han gifte med gamla redaktör Bergs dotter. Jaha, jaha. Så de bodde innanför där. Och i den här miljön med de här ekinfattade speglarna och de här gamla skåpen. De kom 25. 25, ja. Fantastiskt. Det är där var Tranås äldsta bruk var, det rak och frisersalong. Det var värre. Det var värre. Det vet du inte säkert, men i alla fall som är i bruk nu. Ja. Men det allra äldsta etablerade. Det blir väldigt svårt. Han som var ju före på den gamla platsen var den för tre eller fyra år sedan. Ja. Förra året. Ja. Och den här miljön den ska lånas ut och försvinna och skåpen ska skingras. Den helt och hållet försvinner. Och även jag. Ja, det gör vi alla, men med en annan aspekt på det så ska detta hus tillföra Oddfellow, va? Och bli klubblokal eller vad det kan tänkas. Ja, de har väl problem med sin lokal. Hur gör du med det här? Det är nästan museala föremål en del. Ja, det är problemet. Det är problemet. Nu måste jag komma med ryggen emot här. Du får nog gå antagligen psykologi. Ja, visst du kunna prata det du är igång med. Rakstugan förr i världen, förstår du? Ja, det var ett socialt samlingspunkt. Ja. Vi ska ta upp det om ett ögonblick ska du se. Bara få med namnet så bara han viftar med armen. Har du klippt här eller vad är det? Ja, det kan tänkas. Ja, du, vi fick inte med vad du hette. Du var så blygsam, hette du? Jag heter Kurt Malmberg. Kurt Malmberg, ja. Och du nämnde någonting alldeles nyss att rakstugan, det var en social institution. Det var dit folk kom med sina problem och vinklade sina, inte bara om väder och vind, utan det, du har fått höra mycket. Ja, icke minst. Men det är en sånt där hedersbegrepp. Ja. Alltid har stannat. Men det har försvunnit lite grann nu när man har tidsbeställning och sånt där. Folk kommer lite, sitter inte så. Det är en annan generation helt enkelt. Sitter inte så länge. Det är Storgatan 51 som heter eller kallas för Apotekaregården. Men jag måste tillstå att jag minns ju inte när apoteket låg på det hörnan. Det var före min tid. Vi fick ju apotek 1894. Jag går inte god för att det var här det hamnade allra först. Jag har hört talas om att det låg på Ågatan, men så småningom hamnade det i alla fall på hörnhuset där. Men de apotekarna är före min tid. För mig så är det ju, och likaså Astors specialaffär som låg här. Det var därför det kallades politiska hörnet egentligen. Astor han satte upp löpsedlar i fönstret. Vad som har hänt i första världskriget. Och av det när det kallats politiska hörnet. Min generation, alltså 30- och 40-talet, det var ju Carl Levin som hade bokhandel, missionsbokhandel heter det på den tiden. Som sonen Sune så småningom tog över. Vad apoteket beträffar så låg det ett snäpp längre norrut. Huset, mellanhuset som byggdes till så småningom. Innan man kommer fram till centralhotellet, nuvarande Hotell Åberg. Där låg mitt apotek. Och där satt ju fru Ågot Sjöblom och annat. Och det fanns apotekets allt i allo, Gunnar Pettersson från min tid. Att du är dokumenterad från och Storgata och rita alla husen och ta rätt på. Första maj-reveljen har följt man genom hela livet. Storgatan gick man när man tagit realexamen.
På Storgatan har Cirkus Scotts elefant promenerat. Där har allting, karnevalen 1950, inte att förglömma. Sven Segerdal ordnade barnens av. Har ju hänt på denna gata. Det är ju ett, ja, det är stora kroppspulsågen i Tranet historia, och det är inte roligt att vi kom från både Kullinge och söder och norr för att träffas på Solgatan. Och då blev det ju så att jag försökte att få rätt på de 88 husen som har funnits och delvis finns kvar. Och tydligen så lyckades jag att få min hus i alla fall, för jag har inte fått någon bastning på att det fattas något hus. Men det är ju som allting, att det är som en kinesisk ask eller en busk. Det har alltid funnits ett lite mindre hus bakom det hus man ritar av. Men det här är min generations Storgata, låt oss säga 30-40-tal. Gatan 49, det är, kallar vi ju Hellqvistahuset numera. Min generation kallar det Hellqvistahuset. Av en viss Hellqvist som bodde där, och sen bodde hans tre döttrar där så småningom. Men det har ju gått ur Hellqvistaättens ego. Det var ju J.A. Ekmark som byggde det här 1875. Han var mycket ung då, den Ekmark har jag räknat ut. Och driftig och lärt bygga det här huset. Det var ju ett hotell, Tranås största, första hotell egentligen, som timade här i det här huset, som vi nu äntligen 1997 fått restaurerat och uppsnyggat. Efter många turer och rivningshotande faser har vi äntligen, men det är ju ett aber, vi har inte lyckats få lägenheten uppe på uthyr än. Förmodligen blir det väl ett kontor eller någonting som anammar den. Men huset in till blåpumpen. När den första vårväckningspersonen har infunnit sig här, vem är du? Åke Jogfors heter jag. Och du... jag har varit med här så länge jag kan minnas. Och du är först idag här. Men om bara en 5-10 minuter eller en kvart så kommer det att myllra folk här, musikanter och av skilda slag. Du vill inte missa det här? Nej. Vill jag inte. Det är det tydliga spåret när det gäller våren. Våren, det är gråkallt idag. Ja, det har det varit många gånger. Och regnat och snöat också. Vi hoppas att vi får träffa... Olin, du ja. Står här ett år och ska låsa in rebellen. Och enligt uppgift så ska du och Gunnar Unér vara den äldste aktiva musikanten. Stämmer det? Det stämmer precis. Jag spelade första gången 1960. 60? Nej, förlåt. 1932. Ja, det låter bättre, ja. Och det här, det vill du inte missa så länge du kan orka det gå? Nej, absolut inte. Jag har varit bort det en gång, och det var 1936 när jag var lumpen. Ja, det är förklarligt. Ja, det var förklarligt. Nu är det lite tomt för folk här, men om en liten stund så ska här vara en helt stor jättemusikår. Med fest och glans, och det ser du fram emot, förstår jag. Det kan jag inte tänka mig, utan alla musikanter ställer upp. För det är deras intresse allihop. Tack så bra. Tack så bra. Tala idag vid Stadshuset, eller?
Ja, inte vårtalare. Ja, man kan säga att jag ska säga lite grann angående högtids... Det här jubileet, 100-årsjubileet. Ja, ja. Så det är inte direkt tal till våren. Nej, nej. Är det en ny erfarenhet för dig det här, eller? Det är helt ny för mig. Jag har inte varit med i sån här sammanhang. Nej. Inte på det här sättet. Jag har varit med och gått med i det här ledet som åskådare i många, många år. Så jag har ju varit med på morgnarna. Men att vara primus motor här och högsta hönset för det här kulturella, det är nytt för dig? Ja, det är nytt för mig. Du är kulturnämndens ordförande nu för när vi är nyår. Ja. Vi får ta efterhand. God morgon, Söderström. Söderström, därmed, du har en underlig kringla om halsen, vad är det? Det är ett helikon. Ja. Du får bära tyngsta lasset idag. Det är inte så tungt som arméns stora B-basare. Den är mycket lättare att bära den här tack vare tyngden hänger på min axel. Ja, på dina axlar rättare sagt, ja. Men det fanns något som heter Susofon en gång i tiden. Ja, men det är ungefär samma storlek fast deras tratt är vänd framåt. Det är en amerikansk påfund. Men det är orättvist att du ska bära sig en stor torn och så kommer någon annan med små flöjter. Det ska bli don efter person eller vad det heter. Du är veteran nästan här. Jag är inte riktigt äldst men har varit med länge. Jag har spelat det här nu i 57 år. Oj. Ja, tack så bra. Vid sjukhuset och vi väntar alldeles strax att vi ska få se Fanborgen och drillflickorna i den här 100:e reveljen som förmodligen har samlat mer folk än vanligt och det underligt vore väl annars. Nu kommer Fanborgen som vi ser och naturligtvis är en uppknäckare Fransén och drillflickorna och den förenade stora musikbåden som är en blandning av ungdomsblåset, Pingstkyrkans brass, Klarens musikår och Frälsarens musikår. Inom de gamla husen vid Storgatan som har hört till garvarenäringen i många, många år. Det var en garvare som egentligen hade garverit nere vid Tronskvarn som byggde, som heter Ekström, som byggde det här huset och som flyttade sitt garveri dit på grund av att garveriet där nere vid Tronskvarn var för litet. Och han hade då en gesäll som övertog det här garveriet där nere. Men det blir sen, som vi känner igen, så var det ju Blomnell och Johansson som blev de stora garvarna här. Menar du att han har haft garveriet i det huset? Eller han har haft garveri på gården. På gården också, ja. Och han hade huset som bostadshus. Där nere på gården fanns för en... Ja, 20-30 år sedan så fanns karlarna kvar nere på gården som de hade garverivätskorna i och de hade väl att garva delvis i själva sköljningen av garveriet eller hudarna där. De drog dem ner till ån och sköljde i åvattnet. Så att det huset vi ser på vänstersidan lite grann av, det var det riktiga garveriet och det var en... som en balustrad runt om när de hängde skinnen på. Jaha. Runt omkring. Och hade väl torkade väl av eller hängde av vattnet eller vätskan på det hela. Det som sagt då, blev ju så småningom inte så modernt där. Utan de övertog då sjöiska garveriet nere vid ån.
Så det var ett lädergarveri då? Det var ett lädergarveri, ja. Det var inte med päls ju alls. Nej, så att det var, hit gick skomakaren och köpte bitar och halvsura skorna med och så vidare. Vad var det för skomakare? Kommer du ihåg någon? Ja, det fanns ju... Ågatan fanns det någon, va? Ågatan fanns det många där nere. Och det var ju vid... ja, det är mitt emot Kvantum nu alltså. En hel del affärer. Men vi minns kanske allra mest Törnboms affär City, alltså Herr City. Och det var ju, den höll ju på länge där. Och så var det lokalfrågan. Det fanns ju några stycken lokaler att välja på i Tranås. Precis likadant som det finns idag. Det står tomma lokaler. Bland annat stod ju den här lokalen tom. Och den var på Storgatan? 30. Ja. Det var det där huset som bland annat Sture Romé bodde i, va? Det var Sture Romé som ägde fastigheten då, ja. Och så var det Inell, Arne Inell. Ja, han fann... Ja, han bodde, just det, men precis det. Ja. Han bodde på tredje våningen, ja. Ja, jo då. Och... den här bekantskapen med Walter Landgraf ledde direkt till kontakt med Romé. Så han ägde huset? Han ägde huset då, ja. Och vi gjorde upp där med... Då hade min far stöttade mig lite grann där med råd och dåd. För jag var för ung, jag var inte 21 år och myndig. Så jag fick inte skriva på några papper som gällde. Utan han fick skriva på hyreskontraktet. Och det gjorde vi på det sättet att vi hyrde på ett år för att pröva om det skulle fungera. Med förmånsrätt på 5 år till med samma hyra. Där fanns då 2 affärer. En som var tämligen nystartad. Som det hade varit... Blomnell Johansson hade haft en läderaffär där. De hade också garveri på gården. Och det hade också gått i putten. Och då hade en fröken Profelt öppnat en trikåaffär i det där huset. Hon förlovade sig sedermera med Ville Ljungqvist. Hon känner igen honom. Ja. Hon kom från Linköping. Hans pappa hade en trikåfabrik där, en mindre trikåfabrik. Och hon höll på några år, men så tyckte hon inte om den där lokalen. Utan Konsum byggdes 1935, samma år som jag startade. Och där hade de byggt en liten lokal vid sidan om den ordinarie. Som de hade planerat att i senare skede använda till ett så kallat specialkonsum. Där de skulle försälja köksredskap, kastruller, grytor och liknande grejer. Då är vi på Storgatan 26 då. Ja, det är vi. Ja du, jag kom hit i 1930. Började jag som budpojk på eftermiddagarna i Pappershandeln. Och då såg det lite annorlunda ut än vad det gör idag. Vi hade då förgårdsmark med gräsmatta, till och med var en vattenpump utanför det lilla huset på Storgatan och Pappershandeln. Hela fastigheten tillhörde då Blomnell och Johansson. Både hörnhuset mot Missionsgatan och detta lilla hus. Här startade Carl Johan Stille, startade Pappershandeln 1903. Tidigt är det. Ja. Och 1912 överläst den till en som heter Kjellberg, och då kom Lydia Johansson med bilden som biträdde. Den här lilla fastigheten nu som vi talar om. Den lilla fastigheten, den började med... Den byggdes, sa du? Den byggdes vet jag inte, men affären, det var ju gärna för det först, men 1903 kom Carl Johan Stille dit. Du har ingenting aning om den 1812 måste vara? Det kan tyvärr, ja det måste vara, men det kan tyvärr inte svara på. Men den var ju liten järnaffär, den var inte mer än 30-40 meter in. Sen byggdes den undan för undan, så den gick ju nästan ända ner till Ågatan. Ja. Men där nere på Ågatan, från början var det garveri och torkvindar och allt möjligt här ifrån den här garverifirman Blomnell Johansson. Mm. Och där tog det meter för meter, byggde man bort och byggde in och grejade. Det största som hände på det här huset, det var väl när Sture Romé köpte det. Då renoverades det stora huset. Och vi fick lite större lokaler och det inreddes där nere, gamla torkvindar och galverierna inreddes då till pälsverkstad, glasmästeri och så vidare.
Jag kommer ihåg att det var en väldigt trivsam lokal. Ja, mycket trevligt var det. Smal och långt in. Smal och långt in var det. Och den rymdes bra. Atmosfären i lokalen var strålande, ja, och god. Ja, det var det. Vi var duktiga på att sälja kameror, kommer jag ihåg. Ja, då, och pennor. Men jag har ju varit med i hela utvecklingen. Alltså min generation, eller vår generation, har ju fått uppleva hemskt mycket. Både tekniskt från i den här branschen, både fotobranschen och det var skrivbranschen. Kulpennan kom när vi stod och hade en litet vattenfat inne på disken och skrev med kulpenna i vatten. Tills den dagen de kom så var jag skriva i vatten för. Ja. Då stod vi bort. Men det var... När kom du till Tranås? Ja, man såg, jag kom hit 1973 i augusti. Och då efterträdde jag Gunnar Berggren på Sparbanken. Och jag var chef för det kontoret då. Kopparslanten kallas det ibland för. Det vill säga det är den nya delen av gamla Sparbankshuset. Ligger hörnet Storgatan, Bankgatan. Sen i maj 71 flyttade vi över till den byggnad som du har i bakgrunden nu. Och det visade sig att det var nödvändigt att flytta för att den gamla lokalen var helt enkelt för trång. Nu har det ju på senare år skett väldigt mycket, så att nu är ju lokalerna till och med för stora, så att en hyresgäst har ju gått in nu i form av vad heter affärsbyrå, Sparbankernas fastighetsbyrå, och byggnaden är gjord så att den skulle kunna gå och både expandera i och hyra ut. Och det är vad som har skett nu. Det har ju skett stora förändringar i sparbanksvärlden sedan jag började här 1973. Bland annat nu senast har ju då Sparbanken köpt Föreningsbanken. Och det gör att Föreningsbanken kommer att också flytta in då i de här nya lokalerna. Tyvärr så blir det så att det blir ganska många människor som får gå, för att allting måste ju rationaliseras. Kommer du ihåg vad som fanns här innan du kom in? Ja, det var bland annat en ICA-restaurang, det hette Ringbaren. Fanns i två plan. Och så var Ebba Lilliqvist stationerad här med en sån där sytillbehörsaffär. Skotore fanns det en firma som hette som har varit här. En man som heter Rosén som var skräddare. Så att här har det varit väldigt, väldigt många hyresgäster. Och egentligen är det en slump att Sparbanken kom över den här tomten. Därför att när vi kom in i bilden, då var det aktuellt med att Åhléns skulle köpa hela kvarteret. Mina föräldrar valde att föda mig i Tranås. Och min mor, ja, min far har väl genom sin far faktiskt, och även genom Wetterhalssläkten, genom sin mamma, gamla anor i Tranås. Så att ser man tillbaka så har jag väl en väldigt stark förankring i vår bygd. Det är så att idag kan du se tillbaka på en framgångsrik affärsbana, industri- och affärsverksamhet. Men grabben Stig Putte Hjelmqvist var rätt så full i 17. Det finns historier om dig där någon har sagt att du har hängt en hängmatta mellan skorstenarna. Det finns en historia om en röd matta du har rullat ut i dina ynglinga år. Det finns ytterligare hyss som du hade för dig när du placerade fiskskärtar någonstans. Hur mycket sanning är det? Kan du dra ut någon av de där historierna? Ja, om man tar den här historien med hängmattan så är det väl den som är mest känd. Och den är helt och fullt riktig också. Bakgrunden var att mina föräldrar hade för sig att jag skulle
gå hem klockan 10. Fick inte vara ute längre till 10 och leka, och det tyckte jag ju inte var rättvist på sommaren när alla mina kamrater hade trevligt. Jag var väl då i 10-11 års åldern. Så att när jag hade bestämt detta, så när jag kom så var ytterdörren låst. Och då gick jag ut i uthuset och hämtade ett, faktiskt en hängmatta, och sen svingade mig genom mattpiskar och grejer upp på taket och band hängmattan där och la mig och sov skönt och prydligt. Under föräldrarnas ivriga protester, förstår du? Ja, de visste inte om att jag var där alltså, utan de fick lida ångestens, osäkerhetens kval på att ropa Stig. Min mamma var ju lite skånska, men jag kom så väl ihåg hur de sökte överallt utom upp på taket. Så det var ju grannarna som rapporterade så småningom. Det var skojiga, det var glada och klämmiga och det var roligt. Jag tror ett annat namn här med att fråga om någon. Har Stig Jämtqvist klippt det här? Stig Jämtqvist, ja. Han gick här varje dag praktiskt taget också, ja. Innan han började raka sig själv. Och han var ju god vän med våran gamla kollega Perman, Erik Hansson. Det var ju, han kom ju, det var ju jätteroligt när Stig kom, för det var alltid något aktuellt på gång. Han var ju på alerten, Stig Jämtqvist. Och sen var han ju som så att när han hade varit borta ville han inte tala om det i vanliga ordalag att han hade varit någonstans, utan han hade något för sig. Bland annat en gång så kom han från Amerika och då kom han och smög fram till dörren och så började han skjuta vilt, eller Japan kanske han hade varit, och började skjuta vilt med den där pistolen, den där cowboypistolen, och vi höll ju på att bli chockade här inne. Det var hans sätt att tala om att han hade varit och köpt en nyhet. Och det blev sen en av hans stora succéer i många år, som bland annat Enko hade en egen monter med Stigas cowboypistol. Uh-huh. Så den var en stor succé. Och en annan rolig gång när han hade varit i New York så kom han hem. Han gick alltid ett varv genom affären han kom in. Han sa aldrig, han gick bara rätt in och fram och tillbaks. Och vi står och jobbar och då säger han plötsligt att varför han inte är uppe till klockan 12 på natten, sa han. Och då började jag fundera lite, så jag sa, men det är väl ingen idé till klockan 12. Då sa han, det har de i New York. Jag var ju tvungen att säga, jag tror inte vi får några kunder i Tranås. Nej, jag tror inte. Efter 10 i varje fall. Men du har aldrig klippt en dam, va? Ja. Jo då. Ja då, vi har haft damer också, men i mindre utsträckning. Sådana som bara klippte sig, som inte gick till damstugan. Ja, just det. Där va. Torgatan, och sen är det Mjölbock, rakt fram mot Mjölbock, sa och så är det också sen. Och sen länsgränsen här också. Vad är det uppe på den här debatten? Det är Linköping, Mjölby. Tranås, Mjölby och Linköping. Cirka 2:00 till 12:00. Kan man säga det så exakt? Ja, det vet man inte. Vi kanske får ut dem, det får vi se. Vilken väg kommer du? Var kommer du från? Vi kommer från Gränna. Då är den där till. Ja, sputten är ju precis utanför, mitt på Storgatan. Jag kan säga vid Otterkoppen lite mot den. Och sen lägger de väl av lite, sen åker de då den fina vägen som de håller på att göra nu mellan Tranås och Sommen nu. Så det blir nog besvärligt för dem, tror jag. Självklart. Sveriges genom tiderna främste radio- och tv-kommentator. Tagit in lite grann. Kanske ändå inte. Där var 2:06. Och det är vår torrtäcktåkare. Vi måste ha blivit 10 sekunder här på slutet. Jag applåderar de här pojkarna. Det är kungan där också, som vi mikar Rodan Andersson. Killen som har vunnit plötsligt. Visa lite till på, så ska vi se. Det är några hus bredvid som vi inte känner igen dagens. Nej, den. Idag ser det helt annorlunda ut. Det här huset, den gamla Hagströmska gården som finns beskriven tidigt i Tranås historia. Den fanns ju kvar på den tiden. Då fanns också det här staketet som lämnade bara en smal trottoar. Och då var huset vitt eller gulvitt. Och Hagströmska gården är idag i vandrarhem uppe i Hembyparken. Ja,
Och där har man då ändrat färgen dessutom. Vet men... du vem Hagström var? Nej, jag har ingen känsla av det, utan det var väl en av de, det här var nog ett av de första husen som byggdes i stan i varje fall. Det var inga dåliga stolpar med elstolpar. Det var fackverkskonst. Ambers bokhandel hos Kerstin Ren. Hur länge har du haft den här bokhandeln, Kerstin? Jag har varit bokhandlare i 6 år och jag är inne på mitt 7:e år nu. Och innan dess så arbetade jag här på deltid i 2 år. Jag köpte bokhandeln av dåvarande bokhandlare Jolander, Björn Jolander, som nu som drev Sandbergs bokhandel som en filial till Valfrid Nilssons bokhandel i Motala. Och innan dess så, ja, du vill veta lite tillbaka här, ja, visst, tack. Så var det Per-Olof Magnusson, och han var då bokhandlare här i, jag tror nästan 30 år. Nu kan jag inte hela längden bakåt, men jag vet att från början så var Sandbergs bokhandel, hette inte Sandbergs bokhandel då, men det var en filial till en bokhandel i Linköping, jag tror det var Salströms bokhandel. Och efter några år så blev det en självständig bokhandel och drevs då av Emmy Sandberg. Så man kan säga att hon var den som startade Sandbergs bokhandel, och det har man på namnet. Det måste vara 1800-talet, slut. Det är något på 1800-talet, ja. Så faktiskt är Sandbergs bokhandel en av de äldsta detaljhandlarna i stan, kan man säga så. Det kan man ju göra. Ja, och tidigare låg den då där Köpmännens hus ligger nu. Och idag här på Storgatan 19, och här har vi varit i många år. Kommer du ihåg det här på... Vid Köpandes hus, Sandbergs? Ja, mycket, mycket väl. Där var jag stor kund och sprang gärna in och tittade på nyheter och pratade med dem där inne. Jag har alltid varit en bra kund i bokhandeln. Du har alltid varit intresserad av böcker? Mycket intresserad av litteratur och läst mycket, läser mycket. Och det är väl min styrka kanske. Vad vill du läsa just idag? Mankel, Henning Mankels senaste villospår håller jag på och läser, och han läser lite i morse faktiskt innan jag åkte in. Men jag hoppas att det är ingenting som har med dig att göra, detta med villospår. Nej, det är det. Men den är mycket bra, spännande, välskriven. Det är en liten komet på deckarhimlen, svenska. Ja. Faktiskt, just Henning Mankel. Tack. Så den skulle jag gärna läsa ut. Kerstin.